Ja, tack så mycket. Fan vad härligt att vara i radiostudio i Republik. Eller hur? Verkligen. Vi körde den här låten på Musikhjälpen igår. Då körde ni tidig morgonshow. Nu är det lunchspelning och imorgon då landar ni även tidsmässigt rätt då när du premiär på Min som bygger igen. Exakt, vi jobbar oss liksom framåt så som det ska vara. Och i, alltså kulturarbetartider är ju inte 08.00 i Musikhjälpen. Det här är lite bättre, men fortfarande naggande tidigt. Ni får gå hem och vila lite grann på eftermiddagen här. Och så får ni göra er helt redo till premiären. Movits 4-10-årsjubileum, grattis förresten. Ja, tack så mycket. Ja, en applåd för det. Mixen av de här ingredienserna, hiphop, jazz, blås. Hur kom ni in på det spåret? Det var lite slump egentligen. Alltså, vi hade gjort lite mer så här akustiskt gitarrbaserad hiphop innan. Sen var vi på en efterfest i Arvika-festivalen. Ja, på 1700-talet någon gång. Då hörde vi den gamla Benny Goodman sing-sing-sing-låt. En gammal så här storbands jazzgrej. Så vi bara, fan det här är någonting att så här, titta på. Så där någonstans började. Nu tycker jag inte kanske att de här låterna låter Benny Goodman, men visst, det var liksom fröet till att använda mycket blås och liksom jazzinfluencer och så. Det hörde man ju Epic Nuka Jazz där i början väldigt tydligt. Sing, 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 sing. Ja, exakt. Det var där någonstans det började. Och sen så blev det här genombrottet utomlands och det kom som en ganska tvär överraskning någonstans. För det, liksom, det blev spelningar i USA och jag hörde att ni stod på en gig i New York och slogs av att folk fattade ingenting. Nej, vi var liksom, vi var fem pers där och alla som förstod stod på scen. Det var ju jävligt kul. Nej, men det är klart, alltså, det här var, vi är från Norrbotten de flesta av oss. Hade just gjort första giget i Stockholm. Hade bara gjort en grej i Norge som också var jävligt random. Sen fick vi ett mail så här. Tjena, ska ni komma, har ni någon USA-turné planerad? Ska ni komma och spela i USA? Vi liksom bara, det ska vi, men turnén är verkligen inte planerad. Så att, det var ju helt sjukt. Så att då hamnade vi där på The Colbert Report 2009 kanske, något sånt. Och det var ju såklart helt världsfrånvänt med tanke på att liksom, det var på svenska. Så det öppnade ju verkligen dörren för USA. Så nu är det så här, ja, vi kör både USA men framförallt mycket Europa, Japan också. Så att det är så här. Det kunde man fan aldrig tro. Det är väl det med mitt härliga svenska uttal som gör det. Det måste vara det som gör det. Det är det som har gjort det där extra unikt också. Ja, alltså det är ju så här, många som har varit så här, men you should do it in English, guys. Men det är lite så här, om man har varit i USA och speciellt gått runt i New York, varenda gathörn har liksom rappare som vill sälja plattor, så det är lite grann så att öppna Pandoras box att återuppfinna sig på liksom, ja, på ett annat språk. Så att det blir nog svenska. Man får bara förklara liksom lite grann mellan låtarna på engelska, så döper man dem till saker som Gumbo och Ohio. Då är man halvvägs hemma i Amerika. Funkar det? Okej, ut och kör igen. På plats på scenen och så fortsätter vi med en låt från 2013, tror jag. Kan det vara så? Jag räknar inte år längre. Men en applåd igen i alla fall för Movits. Jag bara vill hem och säga, ingen halvväg, ingen halvväg. Min sista minut.
Du den är tubbiljett, ingen halvvägs. Ingen halvvägs, så kort. Vi känner min låt.